Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och vi har dem iväg. Från innerspåret ser vi nummer ett, Pärlebo. Galopp är ett för tre Mjölnerönner. Bra start från tillägg från 9 Stilig Karl galopp eller 8 Trolltundra. 9 Stilig Karl och Karl Johan Jeppsson fortsätter framåt för över ledningen från ett Pärlebo. Som tredje häst på innerspår nummer 2 Västerängs Aragon. Som första häst i andra spåret nummer 7 Borking. Fjärde invändigt för 4 Röjns Nora. Andra utvändigt för 6 Fina Boelito. Första 500 metrarna gick på en 26,0 för 9 Stilig Karl. Med 2 Västerängs Aragon i ryggen. Som första häst i andra spår nummer 1 Pärlebo. Fjärde utvändigt 5 Öjgård Pål. Femte utvändigt 11 Tarragon Tabak. Avslutar i andra spår gör 3 Mjölnerönner. På innerspåret ser vi 10 Tjomsesin som sista häst. 9 Stilig Karl och Karl Johan Jeppsson. Passerar varvet på en 30,0 med ett Pärlebo på utsidan, rygg på ledan Per Ludvig Nilsen med 2 Västerängs Aragon. I tredje spår ser vi då nummer 5 Öygard Paul. Andra utvändigt för 7 Borking. Med som andra häst i tredje spår nummer 3 Mjölnerönner. Tredje utvändigt 6 Fina Boelito. Med 9 Stilig Karl. Men ett Pärlebo på utsidan fortsatt i tredje 5 Öjgård Pål. Med som andra i tredje 3 Mjölnerönner i rygg på ledaren 2 Västerängs Aragon. 550 meter kvar till mål. För 9 Stilig Karl och Kalle Jeppsson. 2 Västerängs Aragon i ryggen. Nu framme i tredje spår som första häst 3 Mjölnerönner. 400 meter kvar till mål för 9 Stilig Karl med 3 Mjölnerönner på utsidan. Som tredje nummer 2 Västerängs Aragon galopp i kön för 10 Tjomsensin. Som fjärde nummer 5 Öjgård Pål med 9 Stilig Karl som på utsidan har 3 Mjölnerönner vinner på upploppet. 9 Stilig Karl, 3 Mjölnerönner på utsidan kämpar. 9 Stilig Karl, 3 Mjölnerönner på utsidan. Sida vid sida med 50 meter kvar till mål galopperar nummer 9 Stilig Karl. Och det är 3 Mjölnerönner och Jan roar Mjölneröd. Diskvalificerad häst nummer 9 Stilig Karl. Karl Johan Jeppsson. Diskvalificerad häst nummer 9. One day you'll leave this world behind.
To those shining stars, he said, go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it. Resultat lopp 6. Årängstravets kallblodsmästare 2021. Här vann nummer 3 Mjölner Rönner och Jan Roar Mjölneröd. Detta är en 4-årig fux efter Horgen Tore undan Hellin Järva som efter Järvsevax, Mjölnröd, Jan Roar äger, har fött upp och tränar och kör. Detta var hästens andra seger i karriären.